Hejsan. Idag är jag sjuk. Det är därför jag ser sjuk ut. När man är sjuk ser man sjuk ut. Och jag har typ nattlinga och sånt. Man var mitt. Nej, man ska. Men jag tänkte göra en video nu. Som ni ser. Och jag, eftersom jag är sjuk och inte något att göra, så tänkte jag att det passade att jag skulle undra mig själv lite. Så jag ville bara säga att jag tänkte göra en liten video nu. Där jag kommer berätta vad jag ska göra på min spardag. Så jag ska inte bada och sånt, men jag ska typ ta ansiktsmask och sånt. Och så kommer jag göra en annan video där jag ser resultatet. Här är en sjuk gammal kärring. Och så sen kommer jag göra en video där jag ser lite bättre ut. Ja, men det jag tänkte göra idag. Det är den här ansiktsmasken. Jag fick den typ i grej. Jag vet inte, jag tror det är någon bildskit menar jag. Så på en detoxen pore. Det är en singel eller något sånt där. I alla fall, det är en ansiktsmask. Och den ska jag på mig. Och så på dem, men jag ni fattar. Vänta lite här. Så tänkte jag måla naglarna också. Så tänkte jag ta sån här. Blond spray. Köp inte det, det är så dåligt som helst. Det är verkligen ingenting, men bara för att det ska bli någonting. Tänkte fixa frillan lite och sånt. Så, ja, då vet ni. Och det här vet jag inte om det går att köpa. Men i alla fall mangosmak. Jag fick den i något paket så här garlic tror jag. Ja, så det här var då videon. Och sen kommer ni få ett resultat. Video där ni ser hur det blev då alltså. Men ja, det var det.